Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emilantius och idag är det dags att se på TikTok. Och det är alltid lite besvärligt tycker jag, för att jag blir alltid lite rädd och jag blir förvirrad och jag blir ibland arg och ibland blir jag lite glad. Och det är en mix av känslor som är lite obehagliga att ha under en kort video. Men det är de känslorna vi förmodligen kommer känna idag. Och det jag ska försöka titta på svenska TikToks, för det är lite roligare. Det känns lite mer som hemma. Man förstår sig kanske lite mer på de svenska ungdomarna än de kanske danska ungdomarna. De förstår mig inte alls. Jag förstår inte ett skit. Vad fan är det de prädar om i Danmark? Men i Sverige fattar man kanske lite mer, tänker jag. Men innan vi drar igång den här videon så ska jag bara säga att denna video har en sponsor. Take it away, Emil, som förhoppningsvis har rakat sig. Tack så mycket, Emil. Jajamensan, jag är nyrakad. Den här videon... Varsågod. Den här videon är i samarbete... Kan du sluta kolla på mig? Den här videon är i samarbete med Raid Shadow Legends, som är ett grymt RPG-spel. Spelet är även helt gratis. Det finns något i spelet som heter Charge. Och Charge är som paket i spelet som du öppnar, och i de paketen är olika champions. Då kan det vara bra champions eller dåliga champions. Oavsett vilken du får så kan du ha nytta av dem. Okej, så nu fick jag en epic här och det är ju liksom, ja, kul för mig. Då sparar vi han och så kan man levela upp han. Medan här fick jag till exempel en rätt dålig en. Och då tänker man, ja, det är ju lite synd. Men då kan man offra honom för att levela upp de champions som man vill ska bli bättre. Som man bryr sig mer om. Han var inte superbra, men han var väldigt lik mig, så då sparar jag han bara för att jag tyckte han var söt. Så kan man också göra. Spelet är även cross-device, vilket betyder att du kan spela det på din telefon, men du kan också spela det på din dator med samma användare. Jag gillar såklart det här spelet, jag är nu level 27 och ni kan hitta mig i spelet under namnet Jo. Så, om du laddar ner Raid genom länken här nere i beskrivningen så får du 100 000 silvercoins, 2 klanboss-nycklar, 10 mystery shards, sådana där som jag nyss öppnade, samt en gratis champion, Executioner. Som också var lik mig. Du hittar dessa belöningar och andra liknande belöningar genom att klicka här uppe i högra hörnet. Så klicka på länken här nere i beskrivningen för att ladda hem Raid helt gratis. Tack till Raid. Då är vi startklara, som man säger ibland. Säger man det? Vi kör helt enkelt. Luta er tillbaka. Ta något trevligt att dricka. Jag själv dricker det här. Ni får gissa själva vad det är. Kommentera, den som gissar rätt vinner en Ogdens bil. Hur kan du få tatuera dig? Hans mamma sa att det var okej, så då kunde han tatuera sig. Så här är det, när jag var 16 då ville jag tatuera mig. Och min pappa sa, hörru du, det kan du fet glömma. Och jag sa, men vad fan, det är min kropp, jag bestämmer. Och pappa sa, nej, det är min kropp tills du är 18. Det är lätt konstigt, men han bestämmer över mig tills jag är 18 menar jag. Så han vägrar låta mig tatuera mig. Och vet ni vad jag säger idag? Pappa, du ser på det här. Tack som fasen för att du fick mig att inte tatuera mig. För jag har ingen tatuering fortfarande. Jag har inga planer på att skaffa en. Inget fel med tatueringar, men jag vet bara inte vad jag ska tatuera mig. Och när jag var 16 hade jag säkert tatuerat in typ ett sjörövarskepp i pannan. Och det hade inte varit så vackert. Och här har vi något intressant, kära vänner. För nu ser jag en Örebro-logga här. Gissa vart jag jobbar. Hey yo, hacky girlfriend check. I think I'm losing my mind. Hon jobbar på Örebro Hockey. Och jag kan då säga, vem i helsike vill vara på Örebro? Och vem fasen skulle spela i Örebro Hockey? Varför skulle man utsätts? Ja. Aha. Förresten, om ni tycker om såna här videor så glöm inte att ge den en tummen upp. Får den fansen, alltså jag vet de förra TikTok-videorna har fått sjukt mycket likes. Jag tror jag har like-rekord på en av TikTok-videorna. Det är typ 12 000 eller sånt där. Shit. Likea den här videon om ni tycker om såna. Jag blir skitglad. Vänta, det här är någon ny grej. Det här har jag sett. Det här måste vi testa. Så man ska gå ner sådär och upp med händerna bakom ryggen. Jag testar det där. Ja men sådär hörni, då befinner jag mig på mitt golv tillsammans med mina dammråttor. Nej, det var inte så många faktiskt. Sen är reglerna enkla. Händerna bakom huvudet, nej ryggen. Jag fick inte så bra betyg i biologi, men det kanske ni fattar. Och sen ska man ner. På någon jäkla vänster. Åh, jäklar, det var fan läskigare än vad jag trodde. Ah! Ah, shit! Ah! Ah, min axel! Ah! Hur fan ska jag ta mig upp nu då? Ah! Ah! Hjälp! Ah! Ah! Det var kanske inte lika smidigt som tjejerna på TikTok, men jag gjorde mitt bästa. Det är det vi gör på den här kanalen. Vi testar saker. Vi kritiserar inte bara saker. Vi testar dem. Jag tycker jag lyckades. Vad tyckte ni?
Svarade jag honom efter 30 sek när han lämnat mig på Openly för att jag är en weak bitch. Alltså en grej om såna här saker, jag fattar knappt ens vad hon menar här. Hon menar att hon svarade honom på 30 sekunder fast han väntade 18 timmar med att svara på henne. Och då är man en weak bitch tydligen. Jag tycker så här. Och nu jäklar ska ni få ett litet råd så här på kvällskvisten. Jag vet inte vad klockan är när ni säger på den här, det kan vara morgon också, men skitsamma. Så här är det, om man träffar någon som man tycker om, håll inte på och jäkla såhär, åh men nu ska jag vänta 2 timmar med att svara han eller hon. Och han eller hon svarar inte på 1 timme så då måste jag vänta 1 timme. Håll inte på sådär. Utan man vill träffa en person som man kan svara direkt. Utan att den personen bestämmer sig för att utnyttja en för att man då skulle vara en weak bitch. Eller vad ungdomarna kallar det nu för tiden. Svara så jäkla fort eller långsamt ni vill. Tänk inte så mycket, övertänk inte så mycket. Det förstör relationer. Den rätta personen skiter fullständigt i om du svarar på 30 sekunder. Den blir förmodligen bara glad att du svarar snabbt. Så, tänker jag. Då ska vi se vilken emoji jag är. Ingen bryr sig! Orrekorre är less. Och jag kan förstå jag orrekorre lite grann, för det är lite late. Det här har blivit en sån stor grej nu att man ser vilken emoji man är, eller vilken skärt man är, eller vilken typ av potatis man är. Hur jag förväntade mig att se ut i mitt bena. Mitt bena verkar vara en grej på TikTok. Är det här mitt bena? När jag ser en kille som har VSCO. Okej, där har vi mycket att snacka om. Så VSCO, för er som inte vet det, det är liksom stalkerfunktionen nummer 1 tror jag. Om man ser en tjej på Instagram och man tycker att oh, den där lilla superlilla cirkeln på Instagram, där, hon såg rätt snygg ut där. Men man vill inte börja följa henne som ett creep. Då har hon ibland varit så snäll så, och hon har satt sin VCO där. Så då kan man staka skiten ur VCO:n där. Det är typ det är till för. Jag vet inte vad det annars ska vara till för VCO. Nu kanske jag försäger mig här. Men det är så jag gör ibland. Det är ofta då tjejer som har såna tydligen. Och då säger den här tjejen, när man ser en kille som har VCO, då säger man, mannen, är du man eller har du en punani? Så alltså, en man som har VCO har alltså inga cojones. Och därför en så kallad punani. Jag tycker den här tjejen har fel. Jag tyckte att den här TikToken var dålig. Den kommer inte få min like. Vi går vidare. Hur alla i spanska gruppen tänker när de ser Tilde? Fasen är Tilde. Hon roastar skiten i Tilde. Stackars Tilde. Har varit kär i den här killen sen sexan, men han vill aldrig prata med mig. Kan det kanske vara för att du går bakom honom och filmar han och lägger upp han på internet? Då hade inte jag heller velat prata med henne. Ser en läckerbit. Kommer på att jag ser ut som 12 och luktar kiss, står det. Och jag bär en barn t-shirt från min favoritshow. Vad fan, Kalle Skalle, han har 2 likes. Den här förtjänar fler likes. Jag likar den här Kalle. Det var en rolig grej. Första som jag typ skrattade åt. Shout out till Kalle Skalle. Få han att må bättre för att han luktar kiss. Och hoppas han hittar någon läcker bit i framtiden. Heja dig, Kalle. Vänta nu, vad är det här? Tjejer som inte kommer klara av No Finger February. Vad är det här för skit? Jag vet inte ens hur det talas om. Ja, bra. Ja, men bra. Bra, Maja Olsson. Kör hårt. Vad vi vill att killar ska klä sig. Jag orkar inte med såna här skitgrejer. Det är nästan bara såna här grejer på TikTok nu för tiden. Ha på dig vad fan du vill. Du är sjukt snygg. Tack TikTok famous hello. Jag behövde höra dig. Jag är nöjd med min blåa munkjacka från Adidas. Den känns bra. Den är lite uttvättad så den sticker mig lite grann på insidan. Och jag blöder kanske vid högra axeln. Men den är skön och jag tycker att den är rätt fin. Jag gillar blå. Killar som inte har håriga ben, har tajta jeans, har på sig linnen, har långt hår. Samma skit. Vad är det för skit? Kan inte folk få ha rakade ben om man är en kille? Kan man inte få ha tajta jeans? Kan man inte få ha på sig ett linne längre? Kan man inte få ha långt hår? Jag hade långt hår ett tag. Här är en bild på det. Har jag en punani bara för att jag hade långt hår? Vet ni många vikingar som hade långt hår? Typ alla. Då hade de visserligen långt skägg och jag har en liten moppemusche. Men ändå! Jag tycker sånt här är totalt värdelöst. Jag är inte en shoutout till tjobrush. Låt folk vara precis som de är. Jag har orkat med sånt här skit. Det är såna här saker som gör att man hatar TikTok.
fan. Dessutom det här med Punani-skämtet. Det säger ju sig också så här, jaha, bara för att man är Punani, är man en sopa då? Det tycker jag inte. Jag känner många människor som råkar ha en Punani och jag tycker de är skitbra på alla sätt och vis. Så lägg ner med Punani-grejen. Okay, who initiated the first kiss? Who apologizes first after a fight? Okej, det här är någon bullshit-grej. Men jag måste säga, sjukt stilig man. Jag vet att jag har sagt att Desiree är en stilig kvinna, som jag sa på mina Love at First Kiss-videon. Nu måste jag säga, han var sjukt stilig. Om jag var en tjej, eller tyckte om killar på ett högre plan, då hade det där varit min typ. Cool kille. Om han börjar på E, så vill han ha dig. Hör du, TikTok-muppar, jag tror du är för ung för mig. Jag vill ha någon äldre. Jag vill ha han. Han vill ha. Okej, okay, är inte ni också trötta på det här? Ni lägger ut 17 TikToks om dagen, ni tänker jag ska bli känd, okej? Okay? Och ingenting händer. Sen kommer en tjej med noll följare, precis gjort sitt konto, och det enda hon gör, det är det här. Hon har någon Tiger-låt i bakgrunden. Ställer ner den. Dra ner lite sin tröja. Visa sina tuttar. Dra ett varv, visa rumpan. Boom! 10 miljoner följare. För det första så ser det ut som Erik Sades typ bror. Sjukt lik Erik Sade. Men jag tror att om man lägger upp saker för att man hela tiden tänker att man ska bli känd, så gör man det av fel anledningar. Om du lägger upp saker för att du är rolig eller tycker att du själv är kul, då kommer folk att märka det och det kommer gå bra för dig. Säkert. Du verkar vara en trevlig kille. Kanske, det vet jag inte alls. Det kanske inte alls är. Jag försökte bara vara snäll. Sen att vissa tjejer som visar saker och killar också som visar saker blir stora, ja, så är det bara. Jag vet inte fasen. Det är lite synd att det kanske är så ibland, men gnälligt och kör bara Sayad Katban. Till dig som inte vågar ta bort ditt smink när du ska sova hos någon. Ja, då kanske man är insecure. Det är väl skittråkigt att vara det. Men så är det ju för många. Jag tror många som är vana av smink tycker det är jättejobbigt att ta bort sminket. Jag är inte en av dem som ni kanske säger. I'm all natural som man säger kanske, jag vet inte. Så här ser jag ut. Det blir inte varken bättre eller sämre. Sämre kan det bli, vi får se med åren. Jag tycker vissa tjejer som jag har mött i mitt liv som kanske har råkat sova över. Inte råkat, det är oftast planerat. Vad säger jag? Jag orkar inte. Börja om. Vissa tjejer som jag har sovit med och när man för första gången ser dem tvätta bort sitt smink tycker jag är kul, för de flesta tycker jag det blir som en annan grej. Och då killar och tjejer så är det viktigt att säga vad fin du är. Då blir man bra, då kanske man inte är insecure eller något sånt där vad du sa. Säg att folk är fina någon gång varje dag, det skadar aldrig. När straighta killar säger att jag ser bättre ut än de flesta tjejer. Okej, jag fattar ingenting. Hur gammal folk tror jag är? 98, 99, 02, 97, 00, 01. Vad jag egentligen är, 05. Det är ändå sjukt. Vad är du då? Typ 14 år. Du såg äldre ut. Hur du, nu tror jag du skulle kunna gå på Ica och köpa dig ett stycke nässpray och spruta upp din näsan framför kassörskan. Och hon skulle bara säga, han är säkert 18. Kille, varför stönar du inte? Är det inte skönt? Jag? Didn't even notice. Okej. Jag tror att vi med den där TikToken lämnar TikTok för den här gången. Och vill ni ha en till TikTok-video så kommentera det och ge den här videon en tummen upp så ser jag att ni uppskattar det. Och glöm inte att klicka på länken här nere för att ladda hem spelet Raid och testa det i alla fall. Det vore jäkligt kul. Jag tycker det är jättekul att ha dem som samarbetspartner eftersom att jag tycker om dem så mycket. Så gör det, ta hand om er, ha det så jäkla bra så ses vi snart igen i en ny video.